Har du deltagit i sommarkrysset? Ja. Check. Kockduellen? Rätt. Ja. Check. Nyhetsmorgon? Fångarna på fortet? Singalong? Dobido? Så ska det låta. Melodifestivalen? Ja. Yeah. Erkänner du att du är en riktig tv-slampa? Ja. Välkomna till Ponyakuten. Då är det snart dags igen för ett nytt gäng unga ryttare att få komma på ridläger hos hästartisten Tobbe Larsson. Men Ponyakuten är ju inte vilket läger som helst. Det här är ju ett läger för de som har någon typ av problem med sina hästar. Här på gården får de hjälp av Tobbe, som ju är expert på att träna hästar som krånglar. Ja, Tobbe. Nu har du sett en massa killar och tjejer och deras ponys. Ja. Vad säger du? Kommer det bli svårt att välja ut de 8 som ska vara med på årets läger? Alltså svårt är det ju så att man skulle vilja ha med allihop. Sen är det som jag sagt tidigare också att någonstans är de ju vinna alla samman eftersom de har sökt till Ponyakuten. Det vill säga de vet att de har problem. Men det är klart det är svårt att välja. Det är ju massa ungdomar som har sökt in, vilket är kul. Vad gör du när du väljer? Man får försöka göra ett urval. Vi har så otroligt mycket ansökningar. Man försöker välja de som har problem som man känner att man verkligen kan liksom bistå med någonting. Och det behöver inte alltid vara att det är det mest synliga problemet som är det största problemet, utan det gäller som här exempelvis när de inte kan gå. Det kan vara ett stort problem. Så liten det är mest stort problem. Ja men precis. Ja men det är så det kan vara. Kom. Så att man får försöka hitta liksom